Nej, nej! Alltså, jag orkar inte. Hissen och hörde några toner och förstod direkt att det här är ju Rönninge Show Chorus. Det är intressant att de är här, att de har kommit hit för min skull och sjunger för mig. Det betyder jättemycket. Hej, Karin! Hey. Gud, vad glad jag är nu! Du och jag, Tina. Ja, du och jag! Jag vet inte vad. Tina, shit. Du är så himla upptäckt i våran kör. Vi saknar dig jättemycket. Jag saknar er också. Och vi vet att du har kämpat i flera år. Och trots det så har du din positiva inställning till allt. Det finns ingenting som sätter sig på dig. Du är en av de starkaste människorna jag känner. Och jag tror att du är en stor inspiration för hela kören. Vi vill att du ska känna att när du vill är du välkommen att sjunga tillsammans med oss. Ja. Även om det bara är en kväll, en timme. Och vi ska skänka dig all energi som tack. Vi bara kan. Tack snälla! Alltså, tack! Jag kommer gärna att sjunga lite. Jag kom på igår att jag glömt bort texten till New York, New York. Alltså det är så mycket människor som har saknat så mycket och sen så står de bara där och sjunger liksom. Men gud, vad gör vi nu då? Nu blir det fest på mitt hotellrum.